jag ska göra min kameraköp längstävling och det är min första video och jag får fiska, men ja, jag vet inte om just kommer det jättekonstigt, men ja, det är min första video så ni får kommentera så att ingen kommer göra mig i alla fall om det ser bra eller inte och jag fisar med min kompis. Så vi ses väldigt snart. Det här är kompisen jag ska men just nu är ljuset pucko, men nu var det bra. Ja, men i alla fall, vad heter du? Hon heter Nida och hon är jämn hos mig. Så. Och där är jag. Och jag kommer ifrån Ajdan Remsos och Jörgenssons kanal. Just nu är klockan, vad är klockan Nina? Jag vet inte, men den är 00:08 och jag kan inte se det mitt samtidigt. Men alltså jag börjar skåra klockan och jag kom på att några i min klass prenumererar på den här kanalen. Min kusin med och min kompis. Men i alla fall, om ni ser det här. Ja, jag köper längstävling. Okej. Ingen kommer ta dem till skolan. Jag blir på uppe. Ja, men jag återkommer senare idag. Så, ses. Just nu har jag inte filmat och jag får upp det här klippet som var som ett test. Men jag har så här, det kanske kommer del 2.